Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Idag tänkte jag att vi skulle kika lite på torra bromsar. Och då har vi valt en BM650 som vi ska ta och plocka ner bromsen på. Och kolla hur skicket är. Och prata lite grann om vad de vanligaste problemen kan vara när bromsen vill hugga eller nypa och inte släppa igen. Och hur man kan åtgärda det. Och innan vi börjar och plocka isär traktorn så tar vi och slår ifrån huvudströmbrytaren. Lägger ur växeln och sen har jag valt att lägga klossar framför hjulen och bakom hjulen. Nu står man ju plant här inne på ett verkstadsgolv, men ibland så kanske det här sker utomhus och lite ojämnt och så. Man vill ju inte bli överkörd av sin egen traktor. Här inne i det här huset, här sitter själva bromsmekanismen. Och för att få loss det här så börjar vi med att lossa de här stagen som förbinder pedalen med själva bromshuset. Så vi börjar med att ta loss de här två. Så där. Sen är det dags att lossa denna mötten. Sen kan vi fälla undan den här armen och nu är bromshuset frilagt. De här sprintarna och de här gafflarna, det vill gärna rosta fast lite grann, så det är väldigt viktigt att göra rent och kanske smörja upp detta. Samma sak med den här. Om det är torrt här så kan den rosta fast och då fungerar inte bromsen bra. Då ska vi se om vi får loss själva bromshuset här. Det har långa genomgående bult som är gängade här i godset. Och de kan ju sitta ganska bra. Så jag börjar med ett lite längre skaft här på hylsan. Så där. Nu när vi har lossat bromshuset så sitter det en bromsskiva kvar här på bromsaxeln. Så då tar vi loss den också. Ska vi ta och inspektera alltihop. Så där. Sen får man göra rent här så den här ytan är ren och fin. Så bromsskivan har någonting att stoppa mot. Nu ska vi ta isär grejerna här och titta hur allting ser ut. Då kan jag börja med att ta bort den här damasken. Och sen har vi den inre bromsskivan. Det här är ju en BM650 som vi jobbar på idag och den har ju 2 bromsskivor och en bromsplatta eller expanderenhet här.
Hade det varit en 700 så hade den haft 3 skivor och 2 expanderenheter. Men det är lite mindre bromsar på 650. Så det här är ena bromsskivan. Och då kan man ju kolla genom att mäta tjockleken på den. Här har vi expanderenheten som jag ska försöka plocka ut här. Och det här är bromsplattan. Det är den som expanderar. Den består ju av 2 halvor med kulor emellan. Och när man drar i den här armen då flyttar sig de 2 halvorna i förhållande till varann. Och kulorna gör att de går isär lite grann. I och med att de går isär så gör det att de klämmer på bromsskivorna. Den andra bromsskivan den ligger ju här i huset och kläms mot den här ytan som vi ser här. Så det är viktigt att göra rent alltihop här inne. Göra ren bromsskivorna, inspektera dem noga och sen så ska vi ta isär och titta på den här enheten. För det här brukar vara källan till problem som man har med torra bromsar. Då ska vi ta och dela på den genom att lossa de här fjädrarna. Så där, då är fjädrarna borta och vi kan lyfta isär den här. Här ligger då kulor och det är spår i båda halvorna för kulorna eller hålor för kulorna. Och sen är de här halvorna ser identiska ut. Och sen när man bromsar, man drar i den här armen så tvingas plattorna att rotera lite i förhållande till varann. Och då klättrar de via kulorna som går i en liten uppförsbacke här upp och tvingas isär och då bromsar det. Om bromsen vill låsa sig eller hugga då brukar det vara så att de här kulorna inte är runda längre. De har blivit lite ovala. Det kan även vara skador här nere i den här håligheten. Så att kulan liksom inte löper jämnt och fint. Är det skador i den, då måste man ju byta ut hela den här enheten. Man kan ha tur och det räcker med att byta ut kulorna. Man får mäta kulorna med skjutmått. Noga på många punkter och kontrollera att de är runda. Är de helt plötsligt lite mindre på något ställe, då får man ju byta ut dem. Då kan man passa på att byta fjädrarna samtidigt. Den här har 5 kulor och de kan man alltså köpa lösa och man kan köpa fjädrarna lösa. När det gäller bromsskivorna så finns det lösa belägg att köpa. Men man måste vara väldigt van om man ska klara av att nita dit de nya beläggen. Det kräver egentligen ett speciellt verktyg. Givetvis kan både skivorna och den här bromsplattan bli utslitna. Så att för att det ska bli broms så tvingas kulorna att röra sig väldigt långt. Och till slut får man ju problem då. Så att den vill låsa sig och det kan bli så att man måste backa med traktorn för att få bromsen att släppa. Och då är det helt enkelt dags att byta ut alltihop. För att förstå lite bättre hur det här fungerar så kan jag visa med den nu när fjädrarna är bortmonterade. Så går det ganska lätt att dra i den här. Och ni ser när jag drar i den så stiger plattan uppåt för den klättrar på kulorna. Och i och med att vi har en bromsskiva på varje sida om den så kläms ju de mot sina respektive yttersidor. Det vill säga huset som jag monterade loss. Och då bromsar det. Och om allting är slitet och man måste dra det här väldigt långt så är risken stor att det låser sig där och inte vill släppa sen.
Och då måste man kanske backa loss bromsen. Här har jag plockat fram de lösa delarna som man kan köpa till det här med bromsen på en 650. Och då har vi nya fjädrar här som då sitter i bromsexpanden här borta. Och lösa kulor, 22 mm, stora är de. Och kommer man då fram till att kulorna inte är runda längre, då behöver man ju byta ut dem. Fjädrarna tycker jag man ska byta ut i vilket fall som helst, eftersom det blir lite varmt där inne och fjädrar kan mista sin spänst. Här har vi då bromsskivorna och de är ju färdiga med belägg på. Då finns det ju lösa belägg att köpa, men det kräver att man är väldigt duktig på att nita och nästan kräver att man har det speciella nitverktyget. Det är inte så lätt för någon som inte är van att byta dem. Då rekommenderar jag att köpa kompletta skivor istället. Och här har vi själva bromsplattan. Den är ju komplett med kulor och fjädrar och egentligen bara att flytta över dragstången på, så är den ju klar att använda. Och är man osäker på den gamla och om det har blivit lite hack av kulorna och så tycker jag absolut att man ska byta ut den. Byter man det här till nya grejer, då brukar man ju få en väl fungerande broms. Om man tittar inuti huset här så har det ju samlats en del smuts här. Innan man monterar tillbaka grejerna, oavsett om man ska sätta dit nya grejer eller kan montera tillbaka de gamla, så behöver man ju göra rent alltihop. Och det är väldigt viktigt. Rengöring och av alla delarna och även sprintarna i länkaget utanför bromshuset här. Så allting löper lätt och fint. Annars kan det vara det som orsakar att bromsen inte funkar bra. När man monterar tillbaka kulorna, om man nu väljer att göra det, eller om man köper nya kulor och monterar dem, så brukar en del lägga en liten klick med värmebeständigt fett på dem. Och det finns säkert de som monterar dem torra också. Jag tänker inte säga vilket som är rätt eller fel, för det är var och en blir ju salig på sin tro. Så där, nu har vi gjort rent huset ordentligt och även delarna som ska sättas tillbaka. Och då kan vi börja återmonteringen. Just här sitter det en kortare bult. Så där. Då ska vi sätta tillbaka gummidamasken. Så där. Sen är det dags att koppla tillbaka den här mellanarmen. Så. Så det är en speciell mutter man använder här som när den står på ett visst sätt så låser den ju mot den cylindriska pinnen här så att den inte kan ändra sig.
Sedan får man finjustera de här så att båda bromspedalerna tar samtidigt och på samma höjd. Annars så blir det ju problem med färdbromsen. Nu ska vi ha tillbaka ett stak till med 2 sprintar. Så, den ena. Nu får vi släppa lite grann på den. Så där, och sist men inte minst saxspinnar. Så. Nu återstår att justera den här muttern och så gå in och kontrollera pedalerna. Här kan ni se hur den här mutterns speciella form passar bra mot pinnen nu så att den låser där. Nu kan den inte vrida sig. På slutet så kan man då kontrollera att man har justerat bromspedalerna lika så att de tar på samma höjd. Det är ganska bra här tycker jag nu. Så där, då har vi tittat över bromsen och nu återstår bara att provköra. Så jag säger hej då!